Så här skulle den här filmen om HSBs utveckling och verksamhetsidé kunna sluta. Med barnstugan Edsbacka i Sollentuna. För här har den kooperativa boendeidén utvecklats till en samverkan där föräldrarna är med och arbetar i bostadsrättsföreningens eget dagis. Men det gör den inte. Det kooperativa dagiset är bara ytterligare ett steg i HSB-rörelsens naturliga utveckling. I tidningen Vår Bostad skriver Sven Wallander. Läsaren förlåter mig säkert om jag för att nedbringa tryckkostnaden förkortar det till HSB. Och man kan förstå behovet av en förkortning eftersom HSB står för hyresgästernas sparkasse och byggnadsföreningar. Ja, det är faktiskt så länge sedan som 1923 som ett antal socialt engagerade stockholmare påbörjar det som redan året efter skulle bli den första bostadsrättsföreningen inom HSB. Och det var framsynta herrar. Den mest kände säkert arkitekten Sven Wallander, som drevs av ett för tiden ovanligt socialt patos. Det är från honom uttrycket den goda bostaden är hämtat. Framsyntheten förstår man lätt av att framgångsreceptet för HSB idag är detsamma som då. Varje bostadsområde inom HSB är en egen bostadsrättsförening som kan heta som den här i Norrköping, bostadsrättsföreningen Tuppen. Regionalt är sedan flera bostadsrättsföreningar samordnade i en HSB-förening. Och det är där man planerar för framtiden genom markanskaffning, kontakter med myndigheter och samordna servicen åt föreningarna. HSB-föreningarna är medlemmar i HSBs riksförbund. Och här finns råd i form av jurister, arkitekter, ekonomer och andra som behövs för att utveckla den kooperativa boendeidén. Men närdemokratin är stark i HSB. Bostadsrättsföreningarna bestämmer själva om sin fastighet och faktiskt är det hälften av föreningarna inte fler än 50 medlemmar. Så att antingen ska de flyttas helt och hållet, men inte utanför. Det ska vi ha, i så fall om man kan göra i anslutning till fotbollsplanen. Du tar också Lagerström, eller hur? Inga Lill och Jean-Calle. Inga Lill, varsågod. Jag skulle bara vilja repetera det här då. Så här menar en boende vi talat med. Det är mer skött om man är mer rädd om sakerna. Det är ju våran egen ekonomi som det handlar om. För allting som går sönder, det kostar ju. Och det är ju föreningens ekonomi eller som går åt. I en vanlig hyreslägenhet så är det ju vice värden som kommer kutande och betalar. Grunden för bostadsrättsboendet är den egna ekonomiska insatsen. Och oftast börjar det med ett sparande. Man brukar säga att HSBs sparkasseverksamhet är landets största barn- och ungdomsrörelse. Idag är det fler än 200 000 som sparar för en HSB-lägenhet. Och visst är det viktigt för den enskilda att genom sparandet i HSB försäkra sig om en bra bostad. Men sparandet är nu som förr en hörnsten för HSBs framtida byggande, menar Rolf Trodin, Riksförbundets vd. Ja, det är så. Det är så här att priserna de senaste åren i byggnationen har stigit så väldigt, så att sparandet räcker inte på långa vägar. Och därför kommer vi att föreslå en kraftig uppgång av sparkravet för att få vara med på lägenheterna. Vad säger medlemmarna då? Det är det vi får se. Vi har gått ut med ett förslag nu på remiss till alla medlemmar hela hösten där vi försöker att förmå dem att spara mer. Vår målsättning är egentligen att man ska ha minst halva insatsen när man får en lägenhet. Fler än 300 000 lägenheter ägs idag av HSB-medlemmarna genom sina 3 500 bostadsrättsföreningar. Men det började blygsamt och debatten om boendeformer har aldrig avstannat. Kommer ni ihåg massproduktionen av smålägenheter på 50- och 60-talen? 1967 till exempel producerades i vårt land 100 000 lägenheter. Nu kan vi med facit i hand ganska lätt särskilja kvalitetsbyggen från fuskverken. Redan från starten på 20-talet var HSB-rörelsen inriktad på att höja kvaliteten på bostäderna. Idag verkar det självklart, men 1925 var det en stor nyhet när HSB meddelar att från och med nu ska bostäderna förses med varmt vatten för disk och rengöring. För att nu inte tala om nyheter som badrum och tvättstugor med tvättmaskin. Idag ser man det som självfallet att HSB ska gå i fronten med nya lösningar för boendet. Gamla kan säga att lyxen blivit vardagsmat,
Men typiskt för de nya bostadsrättsföreningarna är att standarden är hög. På andra sidan, vi som bygger för egen förvaltning, vi har inte råd att kompromissa med kvaliteten. Vi vet att om man bygger dåligt så kommer man i längden att få bo väldigt dyrt med höga driftkostnader. Det har gjorts undersökningar över åren som visar att i längden så är våra bostäder billigast. Årskostnaden år 10 är minst lika intressant som de år 1, och det är de som vi är intresserade av. Långt efter garantitiden så ska ni ha kvar det? Vi har en evig garantitid eftersom vi har både medlemmarna och husen kvar i organisationen. Så att slarvar vi inledningen så får vi äta upp det senare. Men var tid har sin måttstock. Så när HSB Röda Bergsområdet installerar elektriska tvättmaskiner, centrifuger och strykrum med elektriska strykjärn, så föranleder den nya tidens bostäder en entusiastisk läsare av Vår Bostad att dikta om HSBs då nya emblem. Din blåa grund är från himlen röjd, och HSB i guld och djurförening ger relief och färg och inre mening åt orden hem och sol och barnafröjd. De romantiska orden om sol och barnafröjd hade emellertid en högst verklig bakgrund. Redan tidigt insåg man på HSB att boende var mycket mer än själva lägenheten. Lekstugor i föreningarnas regi var ett nytänkande, och satsningen på fritiden med bland annat Årsta havsbad var den tidens samverkan. Idag satsar HSB stort på grannsamverkan. En satsning som kan ta sig mycket olika uttryck. Vi är tillbaka i Edsbacka där de boende i stiftelseform driver sitt eget kooperativa dagis. Så här säger en engagerad mamma. Är det någon skillnad på hur barnen upplever det här när man har så mycket föräldrar med som ni har på det här dagiset? Det upplever de som positiv. Barnen tycker alltid bra att ha föräldrarna med sig. De säger att vi jobbar här och de tycker om att visa. Föräldrarna, det här är min pappa, det här är min mamma, det tycker de väldigt mycket om. Då kan man bara kila ut till dörren och rätt över den där och till dörren. Så du kan gå hem själv då? Ja, från Ingmar till hem till mig själv. Ja. I Östersund hittar vi en annan form av samverkan. De gamla ska få bo kvar i sina lägenheter om de vill. Så här har man bildat på Mangen, en boendeservice för att gå småärenden och hjälpa till med städning, fönsterputs och annat. Pensionärer med orken i behåll turas om att svara i telefon, och ungdomar som saknar jobb engageras. Jo, det är så här, förstår du, att när jag inte kan få hjälp uppifrån hemtjänsten och de flickorna där får inte bära så tungt, då ringer jag till momangen, förstår du. För där finns en grabbar som har verkligen kraftiga arm och ben, eller vad säger. I alla fall så, och då kommer de, förstår du, hit. Då har jag gjort upp en lista. Och så har jag gjort en checker också med kontanter. Så går de och handlar om mig, förstår du? Allting. Vad är det viktigaste argumentet för? Jag ska tala om för dig att det viktigaste är nog överhuvudtaget att det finns människor som kan komma när man vill ha hjälp. Men på HSBs riksförbund planerar man för nästa steg. Varför inte bygga bostäder som aktivt kan hjälpa handikappade? Arkitekten Bengt Billén menar att man kan spränga gränserna, även om det innebär att livet blir lite obekvämt för centrala byråkrater. Ja, det stöter på patrull så tillvida att det finns olika krav från olika myndigheter, och det gäller samordna de här olika kraven. Och på det viset så kan det sägas stöta på patrull. Men annars är det mer ett utformningsproblem som vi har att brottas med framöver. Så att vi löser det så att de handikappade blir nöjda, de som arbetar med de handikappade blir nöjda med vår utformning. Ni försöker att spränga in handikapplägenheter bland övrig bebyggelse? Ja, oja, så att de får leva precis som vanliga människor i en vanlig boendemiljö. Och då spränger vi in det på olika sätt i våra bostadsmiljöer. Och det är väl så att vi vill att så många olika människor som möjligt ska bo i våra områden. Den goda bostaden är ju inte något som man kan lösa en gång för alla, utan den goda bostaden beror ju då på de situationer som människor befinner sig i. Och idag befinner vi oss i en annan situation än på Sven Wallanders tid, och vi har andra krav på oss än på Sven Wallanders tid. Och det är de kraven vi har att brottas med. Ni har olika former av samrådsgrupper, ni har studerat olika lösningar. Hur kommer det se ut på 90-talet? Ja, på 90-talet vet vi redan när det gäller familjelägenheten att bägge arbetar mer än vad man gjorde i de lägenheterna som Sven Wallander ritade. Då var det oftast husmor som var hemma och skötte om hemmet.
Idag är det flera som ska arbeta i köket, så vi tror att framtidens kök blir ett stort kök där man kan arbeta tillsammans och där köket blir samvaroplatsen i lägenheten på ett helt annat sätt än tidigare. Och vi har just genomfört en tävling om 90-talets kök, och den tävlingen har bland annat lärt mig att det här svenska bondköket ifrån parhuset, det ligger djupt rotat i den svenska folksjälen, och det vill människor ha, och det ska vi försöka genomföra. Att dessa planer tar form av småhus är inte ovanligt i HSBs historia. Man har producerat 50 000 små radhus och närmare hälften som bostadsrätter, övriga som egna hem. Men idag med växande bostadsbrist för de unga är det flerfamiljsboendet HSB-föreningarna satsar på. Och Rolf Trodin menar att HSB här får en allt viktigare uppgift i framtiden. Den kooperativa boendeformen inom HSB står inte bara för nytänkande. Man har en gemensamt ansvar för kommande generationer. Ja, vi skulle faktiskt kunna bygga dubbelt så mycket som vi gör idag, trots att vi har en ganska hög produktion, om vi bara kommer över mark. Så vi är intresserade av att köpa allting tillgänglig mark som det går att bygga bostäder på. Ja, men ni har pengarna. Det är inte det som är problemet. Det är ont om mark. Ja, dessutom är det så här att man får inte statliga lån om man inte bygger på av kommunerna anvisad mark. Och det är alltså kommunerna som avgör vem som ska bygga var. Men vi försöker så gott vi kan att få tag i så mycket mark som det går. Hur kommer det sig att ni tycker att ni har hamnat lite i bakvatten i den här frågan? Vi har en medlemstillströmning som aldrig någonsin tidigare. Så att vi har en efterfrågan som vida överstiger vad vi bygger. Och vi tycker att vi borde få mark i takt med den ökade efterfrågan. Betydligt större utsträckning vad vi får. Så har vi mött HSB. Människorna som skapat och skapar sin egen boendemiljö, som bestämmer lokalt, men gemensamt har ansvar för fortsatt utveckling av kvalitet, boendemiljö och grannsamverkan. Man har kommit långt sedan starten för 65 år sedan. Men någon tanke på pensionering av HSB-rörelsen finner vi inte hos dagens unga aktiva HSB-are. Om man bara förmår att vidga den här beslutsfattandet till fler människor och få mer människor involverade, så tror jag att det betyder väldigt mycket för människorna att man kan ha sitt bostadsområde som en större fast punkt i tillvaron än man har haft tidigare. Men handen på hjärtat, är det inte så att efter ett tag så vet ni vad Johansson kommer att säga? Jo, det kan tänkas. Då har man ju svaret klart också.